Johnny heter jag och idag tänkte jag visa hur man kan gå tillväga när man ska hacka en webbsida eller SSH eller FTP eller någon annan typ av inlogg. Och det gör vi för att vi senare ska visa hur man skyddar sig mot dessa attacker också. Och andra illasinnande saker som kan hända på webben. Vad vi behöver är till att börja med en Debian-installation, en Kali-installation och på Debian har vi en webbserver och vi har alltså Apache, vi har POP, MyAdmin och MySQL installerat. Vilket innebär att vi kan, om vi loggar in på vår Debian, in i terminalen, så kan vi kolla sudo, så kan vi kolla vilken IP-adress vi har just nu. Och då kan vi i vår vanliga webbläsare besöka vår hemsida som just nu är tom. Men om vi lägger in någonting, använder textwrangler, kopplar upp mig mot min webbserver och den här filen kan visa open from FTP, och den där, sparar in, uppdaterar, så ser vi att vi kan skapa en hemsida. Vad vi ska börja med är att vi ska börja med att skapa en tabell i vår databas som heter Hack Users med ett användarnamn och ett lösenord. En helt oskyddad tabell. Då går vi in i POP MyAdmin på vår sida och loggar in med root och secret, tror jag. Och nu har vi en tabell här som heter Hacklab. Jag vill inte spara just nu. Eller vi har en databas som heter Hacklab. Om vi inte hade haft en databas som heter Hacklab så hade vi bara skapat Hacklab, eller vad vi vill döpa den till, och tryck på skapa. I Hacklab så klistrar vi in den här koden rakt upp och ner. Ctrl-C, går in i MySQL och klistrar in den. Ska ta bort befintlig, det behöver inte ni göra. SQL, klistra in koden och kör, och vi får en tabell som heter Hack Users. Och vi ska lägga in lite data i Hack Users. Vi ska lägga in ett användarnamn och ett lösenord. SQL igen och kör. Och om vi nu går till Hack Users så har vi en användare som är administrator och ett lösenord som är password med stort P och en nolla. Vad vi ska göra sen är att vi ska vi skapar ett litet inloggningsskript. Så vi kopierar koden, går in i vår index.pop. Vi har alltså ett servernamn som är localhost, inlogg till MyAdmin och root, och lösenordet var secret med stort S. Vår tabell heter Hacklab. Och sen skapar vi en ny koppling med servernamnet, användarnamnet, lösenordet. Och då ska vi alltså kunna logga in på den här sidan med administrator och password. Vi testar administrator secret, så ska det dyka upp error, för då har han ett fel. Det är ett väldigt enkelt inloggningsskript som inte håller oss inloggade eller någonting sånt. Så ja, det är väldigt enkelt. Egentligen ska man ha lite sessioner och annat för att se till att det ska funka på en riktig hemsida. Men det är inte syftet med dagens övning. Utan vi ska göra en brute force attack, kallas det för. Och jag tänkte vi skulle både göra en brute force och en liten dictionary attack. Och då behöver vi ett program som heter Hydra som finns i Kali Linux. Och det kommer vi åt via terminalen. Notera att jag kör VirtualBox här nu, och alla mina VirtualBox har
nätverksinställningarna bryggat läge. Och de är på samma nätverk. Och de kommer åt varandra och internet. Hydra fungerar så att man kan antingen göra en attack mot ett formulär eller mot ett SSH-protokoll eller mot en FTP eller vad man vill göra. Om jag nu går på CD desktop, som är tom tror jag, så skapar jag ett nytt dokument, users.txt och passwords.txt. Kolla som dyker upp bara. Sen kan vi mata in lite användare som vi vill testa. Då skulle vi administrator, Debbie eller vad vi nu vill testa för användare. Och samma sak, mata in lite lösenord. Och nu skulle vi kunna testa 1, 2, 3, 4, 5, 6, A, B och så vidare. Men nu vill jag testa ett fåtal lösenord, så till exempel password, hemligt, password med stora bokstäver, password med utropstecken och lite mer. Secret, hemligt, password. Så jag skriver in alla lösenord vi vill testa, sparar. Så. Man skulle kunna använda en ordlista. Det finns en ordlista i Kali som heter RockU som ligger som man kan zippa upp och testa, som är 100 megabyte stor ungefär, som är väldigt gedigen med massa lösenord. Och vi nu vill göra en attack mot vår hemsida, skriver vi Hydra L administrator. Då väljer vi att vi bara vill testa användarnamnet administrator. Så tar vi ett stort L. Så skriver vi vilken lista vi vill ha istället, och det är users.txt. Vi skriver BOS och vi ska ha en lösenordslista. Samma här, vill vi testa ett lösenord. Skriver vi litet p, stort P för en lösenordslista. Vi ska testa HTTP form post och vi ska testa index.pop som är våran inloggningsfil här. Och vi ska testa uname är lika med user och p-word är lika med vår lösenordslista. Såna. Och vad som händer när man loggar in är att det står welcome. Alltså inte error som det gör när vi inte lyckades logga in. Det står welcome. Vi säger att vi ska testa ett formulär med uname och word. Och det är helt enkelt i vårt formulär här som går till index.php använder vi metoden post. Vi har ett fält som heter uname som är användarnamnet och vi har ett inputfält p-word som är vårt lösenord. Så man behöver bara in i koden på en hemsida och så kollar man efter formuläret och man kollar efter namnet på fälten. Och sen om man har skrivit rätt trycker vi enter. Och då kommer den försöka hacka. Och nu har vi glömt någonting. Hydra L. Ska vi se hur många försök vi ska göra per tidsenhet också. Jag kan ta N. L. Users. V. P. HTTP for post.
mellanslag, index.pop, kolon, uname, user och pword pass, sträng welcome. Såklart. Vi har glömt bort att skriva en liten IP-adress. Måste se vart vi ska också. Det gör vi här bara. 192.168.1.11. Och nu gör vi alltså en attack med olika login och olika försök. Och vi hittar ett valid password. Administrator och password med stort P. Man kan göra exakt samma sak för att hacka en SSH eller vad man vill göra också. Det är alltså nästan samma sak. Och givetvis ska vi gå igenom senare också hur man skyddar sig mot en sån här typ av attack. För ni ser att det sker väldigt många attacker. Och då kan man till exempel begränsa hur många förfrågningar man gör totalt. Man kan göra olika captchas och så vidare. Men det är alltså så här illasinnande människor gör när de vill hacka webbsidor eller annat roligt. Tack!